Okej, vi är här i Venedig med Britta Markat Labba, Ulla Wiggen och Charlotte Johansson. Som är verkar här på Venedigbiennalen här nu 2022. Jag tänkte att vi skulle prata lite om era verk och ni har ju alla tre långa karriärer med väldigt olika typer av verk och olika typer av material och teknik och inställningar. Så här. Men jag skulle gärna börja någonstans och fråga så här. Jag har lite svårt att höra vad du ja, säger. Ja, lite högre kanske. Vill du kanske sitta här istället? Nej, det spelar ingen roll. Ni har alla tre på något sätt varit involverade med liksom konstens politiska potential. Men det sätt att röra sig i marginalen, att vända sig från det liksom etablerade. Jag skulle vilja se, hur ser ni på idag? Alltså dels i förhållande till ert eget verk i historia, men också i förhållande till idag. Hur ser ni på konstens politiska potential idag? Kan konst verkligen förändra någonting? Jag ser det ju som så att genom konsten kan man ju belysa olika politiska händelser. Och speciellt för mig som är same och jobbar med de bilder jag gör, så är det ju väldigt viktigt att ta upp det som försiggår i vårt område i form av intrång i våra marker. Då tänker jag just det här med att man bygger in väldigt mycket vindparker och sen har vi väldigt mycket mineralletningar. Så att för mig är det väldigt viktigt att belysa de frågorna. Och det är ju dagsaktuella politiska frågor. Mm. Ulla, hur tänker du? Jag har aldrig funderat över politik när jag målar. Nej. Och jag målar inte utifrån någon speciell idé som jag vill gestalta eller så. Då blir det bara tråkigt, tror jag, för mig. Utan jag målar helt intuitivt. Jag tänker på dina verk från 60-talet, du börjar de här liksom kopplingsscheman och kretskorten och allt detta. Det är ju någonting som ändå förändrar vårt vardagsliv på den tiden. Det är ju en bildvärld som har för många väldigt tydliga politiska kopplingar ändå. Du kanske inte tänkte så när du gjorde dem? Tänkte inte alls. Jag tyckte det var otroligt vackert och intressant med den här elektroniken. Och jag visste inte alls vad det var, jag visste inte hur det fungerade. Jag var helt fascinerad. Och då var det naturligt för mig att också måla av det. Ja, okej. Så. Så var det. Ja. Men Charlotte, du visste vad det var. Ja. Kan du berätta? Det visste jag. Redan på 70-talet när Apple började att finnas så prenumererade jag på en tidning, Creative Computing, som är från Kalifornien. Så jag visste vad det var för någonting. Men det var inte förrän jag fick en egen dator 79 tror jag, som jag liksom kunde börja och göra något. Men om man skulle svara på frågan där om konsten ändrar någonting, så måste man ju tänka på att så här sitter vi. Vi sitter bara några mil ifrån ett krig. Och vi kan inte ändra det. Alltså konsten, vad kan konsten ändra? Sinnesstämningen eller? Mm. Jag vet inte. Mm. Jag tänker, konsten kan ändra vår, men, alltså, vår perception kanske. Om konst är kunskap så borde det kunna ändra någonting. Men jag vet inte. Jag tänker på konst. Jag trodde att det gick att ändra på 70-talet. Ja. Då trodde jag att konsten ändrade. Men idag, tveksam. Att jag började måla elektronik, jag kan säga någonting med det. Jag var gift med Knut Wiggen, 62 gifte vi oss. 63 började jag måla elektronik. Och det var för att han var god vän med Stig Karlsson som byggde högtalare. Och när de träffades på Stigs jobb, då gick jag runt där i rummen och tittade uppe på Tekniska högskolan och hittade de här små sakerna. Så att jag visste ju ingenting. Och Knut var däremot väldigt visionär när det gäller det digitala. Han var övertygad om att så småningom man skulle inte ha använda penslar och man skulle inte spela på instrument, utan allt skulle ske digitalt. Han var övertygad om detta. Så det matades jag med genom honom. Men det visuella, det var det som fångade mig ändå, att jag skulle måla det. Jag tänkte på det här, för att när jag var ung så läste jag Knut Wiggens bok om två musikkulturer. Jag var lite upprörd själv att han var så
drastisk reformering. Men det var ju politiskt program i hög grad. Att riva ner gränsen mellan hög- och lågkultur och förändra musikens uttryck. Som han tänkte sig. Jag tror att han ville bli av med interpreterna, det vill säga musikerna. Ja. För att när han framträdde internationellt första gången så vann han någonstans någonting, jag kommer inte ihåg vad det var. Och de hade spelat alldeles fel, tyckte han. Så han ville liksom sköta det själv, en studio genom att... Så det var hans vision. Är det roligt att du säger det, för att när vi startade Digitalteatern, min man och jag, då fanns det ju de här idéerna att man skådespelare behöver man inte. De fixar man själv. Och ja. Nej, men jag kände ju sådär att jag provade då när det här kom på tapeten och jobba med dator och bilder. Och jag provade, men jag kände att nej, det där var ingenting för mig. Jag ville jobba med mina händer och mina egna tankar. Exakt. Jag ville inte att en dator skulle styra mitt. Så det där la jag på hyllan så fort. Yeah. Och sen tänkte jag att det tog alldeles för långt mycket tid att komma det gjorde fram till någonting. Speciellt i början. Ja. Då fanns det inga program. Så att jag har aldrig jobbat med det. Jag är väldigt glad över att jag kan skicka iväg bilder. Och där går min begränsning. Ja. Så det är liksom inte någon... Jag målar ju klassiskt. Ja. Jag målar, använder ingen dator när jag målar. Nej, men det är ju samma som man sitter... Jag sitter inte och läser en bok på datorn. Skulle aldrig fälla mig in. Då vill jag ha det som i papper. Och efter den här perioden när jag gjorde datorbilder, då började jag göra handgjort papper. Och med rollar och så, för att det är som du säger, alltså man måste känna. Ja, man måste känna det också, och det kan man ju inte på samma sätt. Det blir för mekaniskt, tycker jag, att låta en dator styra över ens bilder. Man styr ju själv. Och datorn gör vad det säger till det, så är det ju. Men det finns, alltså idag är det ju alldeles för enkelt att göra bilder på datorer. Då fanns det inga program, alltså man fick ju själv hitta på. Ja. Det var väl det som var det intressanta för mig, att man fick själv hitta på. Hur ska jag få ut det ur datorn? Det var ingen som kunde säga det. Nej. Jag tänkte komma tillbaka med politik till Vita här framförallt. Vi har ju det här, den samiska paviljongen som du har nämnt här nu, det är inte bara du, det är flera konstnärer som har den bakgrunden. Så jag såg intervju med dig, du sa att du inte ville bli kallad samisk konstnär. Nej, för att det, först och främst är jag ju same och konstnär. Ja. Och jag tycker liksom, säger man samisk konstnär, då sätts man in i ett fack, då förväntar sig publiken att, och det är ju inte så vi jobbar, utan vi är ju vilka konstnärer som helst. Vi jobbar ju väldigt olika, vi samiska konstnärer. Och det ska man få lov till att vara, absolut. Så att det är därför jag inte vill ha den där benämningen samisk konstnär. För jag tycker liksom att då är man in i ett fack. Mm. Och sina verk handlar ju ofta om den bakgrunden, historien. Du har ett verk som heter Historia också, som är den här jättebra. Kan du säga det? Det är väldigt fascinerande verk. Jag har aldrig sett det i verkligheten, bara sett på bilder. Kan du inte berätta lite om det verket? Ja, nu är det ju så här att det där var ju ett beställningsverk som Koro, som vår statens konstnärråd, beställde till Tromsö universitet. Och eftersom jag bor i det området på somrarna så känner jag till hela Sápmi, för vi tänker inte gränser. Och då tänkte jag att samisk historia, det tycker jag är väldigt fint att kunna belysa på ett sånt ställe som Tromsö universitet, där de har väldigt mycket olika gäster som kommer. Så att då började jag att jobba med urskog, och sen tog jag in olika områden inom det samiska, för samer är inte bara renskötande samer, fastän jag tillhör dem. Jag har ju vuxit upp i en renskötarfamilj. Och då tog jag allt från renskötsel till fiske, sjösamer och samer som jobbar med jordbruk. Och sen rullade jag vidare till det som händer idag med sametingens upprättanden. Men samtidigt också gick jag tillbaka till historien, och den mörkaste perioden i samisk historia var ju Kautokeinoupproret 1852, där samer gjorde uppror gentemot överheten, till följd då att flera blev halshuggna. Ja. Och sen från andra sidan, från vänster då, i bilden, tänkte jag,
vi har en väldigt rik mytologisk berättartradition, eller för övrigt berättartradition, just där med stjärnhimlen och sagor och sägner. Så att den delen handlar om samisk stjärnhimmel. Så att jag verkligen försökt att belysa hela det där. Mm. Kyrkan brinner i mitten också. Kyrkan brinner där, för att i själva verket under Kautokeinoupproret var det inte kyrkan man brände utan handelsboden. Eftersom handelsmannen och prästen var i maskopi och försåg samerna med alkohol. Och då kände jag så här att i och med att kyrkan har en väldigt mörk, alltså man tänker på historien så här, så har kyrkan verkligen försökt att trampa ner på den samiska kulturen rätt och slätt. Och då valde jag att jag kapar kyrktornet och bränner ner den. Och sen visar sig, nu har man kyrkan gått ut och bett samerna om... Ja, det är too long tid. Ja. Men sen vet man inte hur det där, vad mynnar det där ut i, för att vi som har vuxit upp i mitt område har ju så mycket sår inom oss när det gäller kyrkan. Jag tänker på det, Charlotte, du har ju involverat med att säga counterculture från Kalifornien till punkrocken till allt möjligt. Liksom. Det är ju förstås inte jämförbart med en samisk motstånd, men det är ändå någonting sagt berörande. Ja, vad är frågan? Jag vet inte hur du... Men jag tänker så här, vi börjar med frågan om konstens politiska potential. Ja. Ditt intresse för liksom den tyska 70-talet för motkulturen i Kalifornien. Ja, alltså på 70-talet var jag mycket i Tyskland. Ja. Jag var ju väldigt intresserad av den här movement som fanns där. Och speciellt Ulrike Meinhof som började som journalist och var väldigt involverad med unga kvinnor och också protesterade mot att många nazister satt på poster, liksom centrala poster, och kunde bestämma. Och hur det sen utvecklade sig, det var ju det var intressant att vara med på demonstrationerna där som hade ju ingen likhet med Sverige. Du hade en utställning som blev stängd efter någon dag bara. Du hade en utställning som blev nedplockad eller stängd. Ja, på Kulturhuset. Ja. Ja. Vi skulle göra en utställning om Tyskland i tiden. Och då gjorde vi det. Och då hade Ulrike Meinhof precis mördats och... så blev det ju. Hon blev liksom på något sätt huvudpersonen. Men där fanns ju mer med på utställningen. Affischer och grejer vi hade hämtat. Och kransbanden, icke minst. Mm. Det är en lång historia har passerat. Ja, det är en lång historia. Lula, du som du säger, du tänker inte politiskt. Du tänker snarare, vad säger du? Du tänker inte i termer av politik när du gör konst på det sättet som du säger. Nej. Utan du tänker snarare i termer av kanske av perception eller hur man uppfattar, hur man ser någonting. Jag tänker på de här sista sakerna du visar nu, de här irisbilderna som är väldigt annorlunda. Nu hör jag inte ett ord. Förlåt, de här sista bilderna som du visar nu, de här irismånade ögat, de är ändå väldigt annorlunda än dina tidigare verk. De är annorlunda, hur har de kommit fram? Kan du säga något om det? Vad säger du? Hur har de kommit till? Kan du säga något om hur de har kommit till? Irisarna? Nej, men jag hade ju ett långt uppehåll. Ja. Jag målade elektronik och sen ville jag inte vara tjejen som målade elektronik. Så då gled jag över och började måla ansikten, människor. Och det var naturligt för mig. Jag har alltid avbildat människor och varit fascinerad av det. Och fick mycket porträttbeställning och så vidare. Så här. Sen blev det ett uppehåll, det ska jag inte gå in på varför. Men jag återupptog måleriet efter cirka 35-40 år. Och då var det en god vän till mig som sa, men Ulla, du funderade ju på, istället för att måla in i maskiner, att du skulle måla in i människan. Ja. Och då steg jag iväg till Hagströmerbiblioteket i Solna som har mycket gamla medicinsk litteratur, en del böcker så här stora, väldigt otroligt vackert illustrerad. Ja. Så här. Och tittade dem och så här, och sen började jag måla inre organ istället. Och då gjorde jag på precis samma sätt som jag hade målat elektroniken. Jag satte ihop det som jag tyckte att det skulle se ut ungefär. Det går alltså inte för en kirurg att operera efter de här bilderna. Nej. Det gjorde jag en utställning i Stockholm med de bilderna. Sen tänkte jag att
nu ska jag måla och utgå mera från våra sinnen bara. Jag hade besvär med ögonen själv, jag höll på att bli blind och sådana saker. Det var mycket otrevligt. Men då gick jag också till Hagströmer biblioteket och såg så här, man sågat av skallen här. Så här. Och så såg man ögongloberna som låg så här. Wow. Och synnerverna som gick bort till nacken där syncentret ligger. Ja, det såg inte roligt ut. Det kom inte en människa vill ha på vägen, tänkte jag. Och inte jag heller för den delen. Och då visste jag inte liksom alls hur jag skulle göra. Men sen i morgon bara när jag vaknade så sa jag ska måla en iris. Ja. Sa någonting in i mig. Ja, okej, då ska jag göra det då. Och då började jag titta dels på nätet och sen på så här. Ja. Ja, fina irisar har du sett. Ja. Ja. Och så började jag måla irisar. Och när jag gjorde det så såg jag att det var fullständigt annorlunda mot elektroniken. Med elektroniken då är tavlan där. Den målade ytan där. Och här står jag och tittar. Med irisen blir det inte riktigt så. Man glider liksom in i målningen. Och det var en effekt som fascinerade mig. Så målade jag en till och började titta mer och så här. Sen var det mitt galleri i Tyskland som frågade mig, hur gör du? Utgår du från en viss person eller hur gör du? Nej, men det gör jag inte. Men det kanske jag ska göra, tänkte jag. Ja. Och jag vill inte måla porträtt för det är jättejobbigt. För då får man massa förväntningar på sig så där får inte jag som man vill riktigt. Så då sa jag, jag tycker du var fina irisar. Får jag inspireras av den när jag ska måla nästa iris? Ja visst får du det, säger alla snällt. Och då plåtar jag så här. Och sen målar jag utifrån den irisen då. Och då har jag också lagt till namnet på den personen som jag har, liksom, som har gett mig liksom, materialet till målningen helt enkelt. Jag läste precis när jag förberedde den här läsningen en väldigt fin magisteruppsats i konstvetenskap om det. Och Katja Sandemiska, du kanske har sett den om de här teknikbilderna och sen de här kroppsbilderna. Jag har pratat med henne. Ja, jo, men det är väldigt bra. Jag läste just innan här. Men du pratar just om att vända blicken utåt och inåt, de här skillnaderna. Men vad vänder man blicken ut? Tittar vi på själva blicken själv eller hur? Om man skulle tänka irismålningarna inåt, utåt, var står de då i så fall? Det är en klurig fråga. För de handlar ju om blicken, alltså, om seendet ändå i hög grad. Liksom. Jag tror att det är så... när man tittar på en irismål, särskilt om den är lite större, sådär, så påverkas man på något sätt av det. Sen är det väldigt olika beroende på vem det är som tittar, helt enkelt. Men och en del kan ju fundera på hur är den målad och gå fram och titta lite. Ja, det gjorde jag igår. Gjorde du det? Ja. Sådär. Folk undrar hur lång tid tar det att måla en sån här iris och sådär. Sådana frågor får jag mycket. Det är jättesvårt att veta. Alltså, tidsmässigt hur mycket man lägger ner tid kan man aldrig säga. Jag brukar säga att jag målar med små penslar och mycket tålamod. Ja. Ja. Även du, Britta, har ju tålamod. Du pratar ofta om att det tar väldigt lång tid att göra de här verken. Ja, det broderar ju. Det gör ju all konst i för sig. Men jag gör ju det, men så det är ju ett långsamhetens estetik, brukar jag säga. Ja. Det tar verkligen tid. Och det är väldigt svårt när folk frågar hur lång tid tar en bild. För det kan man ju aldrig mäta i tid. Nej. Utan man jobbar tills man är färdig med den. Och jag känner ju när jag ser på dina irisbilder, här är du också väldigt mycket. Det är nästan så jag tänker på broderi när jag ser dem där. Ja, ja. Nästan som lager på lager. Så. Det är lager på lager. Ja, ja. Så att, nej men det är ju, ja, tålamod, det är ju det som krävs, verkligen. Och man håller på tills man är klar. Ja, eller hur? Absolut. Ja. Det vet man aldrig. När men jag märker ju väldigt många som frågar, gör du allt själv eller har du någon assistent? Och svara, nej men det skulle inte funka för att jag har ju 40 års erfarenhet. Jag har byggt upp den här kunskapen hantverksmässiga under 40 års tid. Och så skulle jag ta någon som ska börja jobba med mig. Nej, det skulle inte funka utan jag gör det själv från början till slut. Ja. Skulle du säga att det handlar om att bevara någonting av ett traditionellt hantverk kanske då? Jag menar, ja, på något sätt. Men det är ju det att man sitter och jobbar då. Man, i alla fall för mig är det så att jag broderar in hela min själ, alltså mina tankar, allting.
Det skulle aldrig funka om jag skulle överlåta det till någon annan. Då skulle någonting gå förlorad. Mm. Från mina innersta tankar som jag har när jag sitter framför jobbet. Du vet väl inte från början var du ska sätta ner nålen någonstans? Hur ska den här linjen kläta sig? Nej, exakt. För att jag jobbar ju väldigt mycket utan... Jag har inte skisser när jag jobbar med bilder utan jag sätter bara igång. Jag har ju en bild inuti. Men däremot är jag ju tvungen att presentera skiss när det gäller större beställningsverk. Men jag brukar alltid liksom säga att jobba med bilder är ungefär som att resa. Jag kan inte följa en klar linje eller en väg, utan upptäcker jag någonting där så klart att då svänger jag över dit. Och det är så att jobba med bilder. Jag vågar aldrig ens låta de beställaren tro att jag följer skissen till punkt och pricka. Det fungerar inte så. Ändrar du någonsin någonting om du har sytt att du får sprätta upp? Nej, det gör jag inte, för att det tar alldeles för långt. Jag jobbar på så blir det nästan som relief. Ja, så att det ligger lite allt under där. Ja. Så jag brukar tänka sådär, när någon analyserar de här bilderna om 100 år så ser man att här är det väldigt mycket. Där är lager på lager. Liksom. Mm. Ja. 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 Okay. Charlotte, många av de saker som du har visat i morgon är ju också rekonstruktioner av alltså, saker som har gjorts på datorer som har försvunnit och inte finns längre. Och så här. Hur ser du själv på det? Liksom, att det är... Som inte finns längre, nu förstår jag inte riktigt. Nej, men alltså, jag har läst en hel del om det här. Att på utställningen, det här är en rekonstruktion av något som har försvunnit och har gjorts med att man har återupptäckt och återskapat teknik och överfört nya material och sådär. Kanske du menar vävnader. Jag kan ju berätta också där när man började jobba med den här Apple-datorn på 80-talet så var det ju, det fanns ju inga program, man fick ju lista ut det. Man pratade alltid om hands-on, prova och se hur det går. Och sen ville man ju ha ut ur datorn och det enda som jag hittade det var en liten printer som arkitekter brukade rita lite streck och hus och så. Och sen fick man ju göra ett program själv och försöka koppla ihop det. Och då tog, jag kan bara säga att en sån här bild som finns på utställningen, den tar 20 timmar att printa ut. För man har en penna och man får liksom byta. Om man ska man ha färg så byter man. Det tar det tog väldigt lång tid. Så det var också tålamod. Ja. Och så ibland så blev det ett streck över alltsammans och så fick man börja om. Men det var väl det som jag tyckte var intressant att tygla det här och få. Att det är jag som bestämmer hur det ska vara. Men du tappade intresset för det sen. Sen så slutade jag helt med datorer och började måla. Du har inte tänkt börja om nu? Ja, men nu finns det ju väldigt många nya tekniker. Och... Ja, det gör det. 3D-tekniken gillar jag ju. Ja. Och då har jag ju gjort min figur, Human, som jag har gjort i CD-teknik. Men den finns inte med här. Men sen de här vävnaderna, jag hade ju så väldigt mycket bilder som låg bara på disketter. Mm. Och de här disketterna jag använde, de var ju den storleken. Så det fick vi skicka någonstans och så fick de ta ut signalen. Och det var mycket bilder. Och då kom jag i kontakt med en dansk tjej som höll på med bokbindning och sånt där. Men hon hade kontakter på den här i Danmarks konsthantverk. Alltså man kunde hyra in sig. Det är något statligt. Och då kunde man ta in den här gamla signalen på bilder och få ut en väv. Alltså man fick in signalen vad det gäller varpen, men sen fick man själv göra inslaget. Så det var lite spännande det, att det gick att få ut överhuvudtaget. Jag tänker på att mycket av den konst som gjordes då på låt säga 80-talet har försvunnit och inte återskapade. För att man tänker sig att liksom, datorer är eviga, men det är de inte alls. De är extremt kortlivade. Snart kan man inte hitta någonting. Alltså utvecklingen är ju så otrolig sen dess. Ja. Hur länge ska vi hålla på? För jag måste vara på samiska paviljongen om många här, Ulla var tvungen att gå här och flera har andra möten här. Så vi får kanske sluta här och tacka för det. Ja, tack för det.
Tack. Bara man kommer in nu. Jag tar väl sån där rakt led.